kräver 42,69 och 0 inbetel för ledet. Och vi nummer 9 Karolin Mäler. Hon tävlar med Jenny. Nummer 10 och 11 för ledet. Oj! Oj! Jenny! Slå dem än! Kör! Caroline Mäler. 8 minuter. Med stanna. Nummer 15 och 16 håller för ledet. Stanna där du. Du stannar där. Stanna. Men hon ligger ju. Fel igenom. Kalle, sluta. Inger och Sixten fick tiden 42.29 långt ner. Då har vi nummer 14 Caroline Mäler med Jenny som är mitt en spets. Och därefter 15, 16 och 17. Genom, bra! Genom, Jenny! Genom!